215 Nathalie Johansson som inte har fortsatt skapande eller och här tar de som höstar åt alla håll och den som fick täten var väl Rasmus Olsson från Karlskrona. Sen har vi 3 stycken står i en hög här borta. I ledningen Rasmus Olsson Karlskrona. Leder före Anton Lund och Jimmy Spjut. Har tagit upp jakten i Bispjutet kom. Nästa är 216 Simon Sköld och 215 som är Nathalie Johansson. Och det är Sara Andersson som inte fick vara med och som är här uppe. Tjejen från Sjödevik som just nu är 6:a i den här finalen då. Har vi han leder före Anton Lund och här bakom Jimmy Spjut och då har vi alltså lägger vi fram en tvåa där. Att han åker fruktansvärt fort bakom där nu, Anton Lund. Om han håller det tempot håller sin tredje plats och det är frågan om Rasmus Olsson kan få bekymmer med de här två som är bakom här, 216, 215, Simon Sköld och Nathalie Johansson. Anton Lund, han gasar och kör vidare nästan. Ska han hinna ifatt? Ska han hinna göra något åt Rasmus Olsson? Som nu har två assistenter till att säga det. Nathalie Johansson och Simon Sköld bakom och då kommer Anton Lund på